Välkomna till Fjäderpodden med Emily Ulfsdotter och Michelle Blocher. Idag ska vi börja prata om fåglar med special needs. Och vad är special needs fåglar då? Det är, alltså, vi satt precis och diskuterade hur man egentligen ska översätta det här, men egentligen den korrekta översättningen. Det är ju fåglar med, som behöver lite extra omsorg. Liksom har något typ av handikapp egentligen. Mm. Och det är vad vi tänkte gå igenom på det här avsnittet. Hur man kan ta i hand om en sån här fågel. Vad en sån fågel är. Och lite så här hur deras livssituation kan se ut. Om det är, för många blir ju, många är ju så här att det kan ju vara lite synd om djuret och sånt. Så är det försvarsbart att kunna ta hand om ett sånt djur. Så där ska vi också gå in på lite. Men ja. Du kan ju börja här så kan vi spinna vidare. Att inleda lite med att vi har tänkt att ha lite två lite specialavsnitt efter det här avsnittet. Där vi berättar om våra egna fåglar som är blinda. Emily har en anka som är blind och jag har en höna som är blind. Så beroende på om ni vill ha lite mer anka eller höns så kan ni välja vilket avsnitt ni vill lyssna på. Men då, vad är en special needs fågel? Och precis som jag inledde lite, att en fågel med ett handikapp. Och så precis som jag nämnde att vi båda har fåglar som är blinda. Och de behöver ju lite mer specialbehov. Mm. De behöver ju tas om hand på ett annat sätt i och med att de blir ju så utsatta. Vi har dem ju lite på olika sätt. Du, Michelle, har ju ändå din höna hos din flock. Och det har jag också, fast jag har ju in min väldigt mycket mindre än vad du har. För du har ju in din varje dag. Ja, precis. Jag har ju en blind höna och att hon har ju blivit accepterad av flocken väldigt bra. Och det här är ju bra att tänka på just när man har fåglar med speciella behov. Att fåglar är ändå flockdjur. De kommer känna av en svag flockmedlem och ofta picka ut dem. Så det är viktigt att se att sin fågel som har speciella behov blir accepterad av flocken. Min flock var väldigt accepterande av henne och nästan tar hand om henne. Men jag tar in henne en gång om dagen. I början var det flera gånger. För att se till att hon får i sig allt vad hon behöver. Och delvis att det är lättare att ge henne medicinerna. Men eftersom hon inte är frigående på samma sätt. Så har jag framställt en liten rätt som ska försöka ersätta liksom gräs och andra vitaminer hon förlorar när hon inte frigår ute med de andra. Mm. Det ska man ju tänka på lite att oftast de här som är special needs, de kan ju ha kanske som nedsatt immunförsvar eller något, och då skadar det inte att kunna ge vitaminer på en daglig basis. De kanske behöver fylla på förrådet. Helt enkelt. Och nu när din äter medicin, det kommer vi gå in på lite senare då, men då är det ju väldigt bra att du kan erbjuda alla de här tillsatserna då som du blandar i hennes lilla gröt. Ja, precis, för just att hon är, eftersom hon är blind då, så är hon väldigt dålig på det. Alltså hon går ju inte och äter så ofta som de andra gör. Och det här för att säkerställa ju också att hon får i sig allt vad hon behöver. Liksom. Att, om hon har ätit lite dåligt på dagen så får hon i sig mer mat. Mm. Hur är din blinda anka när det kommer sådär? Går hon och äter tillräckligt? Ja, han äter som en häst. där har han aldrig. Men jag tror att det skiljer lite höns och ankor. För han har ju gått med det här mycket, mycket längre än vad din Nessie har gjort. Jag tror det är fjärde året han är inne nu som blind. Och man märker ju inte vissa dagar på att han faktiskt ser dåligt. Utan han, jag vet inte om han har vässat de andra sinnena. För raka vägen till matskålen går han. Och det är, han missar inte om det är vattenmelon. Då är det liksom, flytta på er, nu kommer jag. Så han äter ju
precis lika mycket som bror sin. Men det jag tänkte på nu här, där du sa lite i början med att de kan ju bli den svagare länken. Är inte det väldigt vanligt inom höns och sånt att de kan frysa ut den individen som blir kanske handikappad och är svagare? Ja, precis. Det är jättevanligt bland höns och det är väl oftare vanligare att de just fryser ut. Jag såg häromdagen i en grupp med en höna som blev omplacerad bara för att hon blev nedslagen av hela sin flock. Och då visade det sig att hon var blind. Hon är totalblind. Och det är ju flockdjur och de tänker ju, de gör det ju för flockens. Ja, det är normalt liksom. Ja, det är ett jättenormalt beteende. Det är ju inte för att vara elaka liksom, utan det är så de gör helt enkelt. Men då har ju du haft en otrolig tur med att ha så snälla individer. För det är väl... Jag var ju väldigt noggrann i början när hon fick sin diagnos. Och när hon lärde sig att ta runt som blind. Och det märktes ju när jag satte ner oss de andra. Inte snarare att hon var svag utan att de inte visste riktigt hur de skulle läsa hennes kroppsspråk. Eftersom hon var barn och hon betedde sig ju inte som, hon hade ju inte samma kroppsspråk som hönor brukar ha. Och det där kan jag tycka, höns är ju riktigt elaka när det kommer till sådana här saker. Så om man har en, oavsett om du har en blind fågel eller en haltande fågel, någonting, att man måste se till hur observera hur flocken accepterar denna fågel. Mm. För om det är så att det skär sig. Nu har ju både du och jag haft otrolig tur med alla special needs som vi har. Jag har ju lite fler då eftersom jag har en benägenhet av att hitta sådana där djur som alltid far illa. Och då blir det ju så att de råkar visst få stanna här. Och det är när du bara hoppar in att liksom det är något jag har liksom valt att fokusera också på. Även om de flesta av mina är friska så liksom har jag valt att gå framåt. Så vill ju ha special needs fåglar för liksom delvis för att jag kunde ta hand om dem på ett sätt som någon annan inte kanske kan, men sen även att utbilda folk. Att det går att ta hand om de här djuren. Mm. Den första reaktionen som vi båda har fått är ju liksom att ja, man är inte väl synd om det där djuret. Lider hon inte? Och min gubbe som har jobbat inom lantbruk. Han säger ju att den gyllene regeln är ju att äter den, dricker den och putsar sig. Då lider den inte på det viset. De kan ju känna av det. De kan ju känna besvär och sånt. För jag visste ju att min Anka, han kände ju av det här med ögonen som vi kommer in på lite senare då. han kände ju av, men han var ju inte så att han låg och vred sig i plågor, för han åt och drack som en häst. Han sprang runt, han badade, han busade med sin bror. Jag menar, om man ska tänka på ett djur som lider och inte har någon livskvalitet, då ska ju inte de göra alla de grejerna, tänker jag. Ja, precis. Och det är just att du säger det här. Det är ju den gyllene regeln jag också har fått. Äter, dricker och putsar sig. Framförallt på höns. Att en frisk fågel, den kommer att putsa sig. Den mår inte dåligt. Mm. Så, och sen så kommer man ju liksom, är det så att man just har skaffat den här fågeln då känner man ju den kanske inte lika bra. Men är det att det uppkommer under tiden man har fågeln, då känner man ju, man känner ju alltid sitt eget djur, som jag har sagt i tidigare avsnitt. Så ni känner ju till, är det att det avviker väldigt med matvanor och sånt, då är det ju någonting. Och då behövs det förmodligen mer akut veterinärvård än liksom lite hopkok hemma och sånt. För man ska ju ändå inte experimentera på massa salver och hit och salver dit. För det kan ju gå åt skogen helt enkelt. Ja, det är ju viktigt att, som sagt, att man är villig liksom, om man har
en special needs fågel att antagligen om du är en existerande flockmedlem eller om du tar in det, då ska du ju kunna ha råd och söka veterinärvård om det behövs. Om du inte har det, ja, om du inte har det så ska du liksom överlåten till någon som mig eller Emily liksom. Det finns ju fler människor som oss som är villiga att ta in liksom special needs fåglar. Om inte annat så har ju vi kontakt med fler så att vi kan vidarebefordra. Och jag tänker att vi kan gå in lite mer på det här med skötsel och sånt. För det är ju väldigt tidskrävande beroende på vad för special need man har hand om. Ja, precis. Och det är bara det liksom Nessie, att hon ska ha, vad är det, 3 olika ögondroppar och 2 smärtstillande, 5 gånger om dagen. Och det ska ju vara i de här ögondropparna för hennes glaukom. Det ska ju aktiveras. Det ska helst ge när de är som mest aktiva på dygnet. Och då blir det ju så här med arbete. Då blir det svårt att få till de här tidsintervallerna. Nu måste jag inflika här, för nu hörde jag Nessie i bakgrunden. För hon sitter och äter. Så blir ju, de knyter ju an på ett annat sätt. För just blinda djur, de måste ju lära sig och tro på sig själva på ett annat vis. För att ta sig runt. De måste ju lita på sitt minne lite mer. Och sen känslan. Som till exempel näbben. Nej, hon har ju lärt sig väldigt mycket att stärka sig. Det är som du säger att de får ju oftast, i början så kan de ju få ett väldigt dåligt självförtroende. Och att hon, det som jag upptäckte funkar för henne och stärka hennes självförtroende. Det var ju att när jag såg att hon krafsade på marken efter godis. Mm. Och då la jag fram lite godis. Och då kunde jag se liksom att när hon kunde fånga någonting själv som inte var ur min hand. Det var det som stärkte hennes självförtroende. Och på det sättet, det har ju liksom utvecklats vidare till att hon vågar ta sig runt mera. Mm. Så det är ju lite sånt man måste kunna stödja med. Lite tid för att kunna stärka deras självförtroende i början. Agge hade ju liksom sin bror som hjälpte honom när han fastnade i ett virvar och inte visste åt vilket håll han skulle gå. Då brukade han stanna upp och ropa efter sin bror och brorsan svarade. Så där hade ju han sitt stöd, så jag behövde ju inte vara där lika mycket som du med att försöka hjälpa honom. Så det räckte med att jag bara liksom fanns i närheten. Men samtidigt, har man dem som vi har ute i flocken, då måste man ju ändå, vi måste ju rovdjurssäkra på ett annat sätt. För det är ju, de är ju som så passande nog sitting duck. Det är ju så lätt byte. Ja, precis. Det är ju många som rekommenderar just det, blinda höns, att man inte ska ha dem frigående. Nessie har ju valt att, just på grund av att hon inte känner sig självsäker utanför buren, så jag kan öppna buren, hon går inte ut därifrån. Hon vill inte vara utanför buren, för hon hittar inte det området på samma sätt. Så hon väljer ju att sitta in i buren. Och det jag upptäckte att hon känner sig säker, det är ju att sitta på något. Hon har som en liten stubbe som hon tycker om att sitta på. Liksom. Och där kommer hennes syrra och håller hennes sällskap ibland de dagarna. Ja. Men det är inte med att hon stöttar henne och sånt där, utan hon går ut själv och bryr sig inte då, eller? Hon kommer lite då och då liksom. Kan man komma och, ja, hon kollar till så det är okej. Och det där har jag upptäckt på tupparna också, speciellt huvudtuppen. Att han kommer liksom och bara, är det okej med dig? Går det bra här liksom? Men det måste väl ändå inte vara så vanligt? Jag kan ju inte säga, man har ju inte sett andra flockar, men som sagt, det vanligaste bland höns, det är ju att de är väldigt elaka på svaga medlemmar. Ja. Han är inte släkt med henne, eller? Nej. Men det är han, ju men, bra att du upp då. Ja, han är en del av hennes flock liksom. Ja. Men om vi nu inte skulle ha dem ute med flocken, då vill ju jag faktiskt att vi sätter lite fokus på en annan liten söt raring som
kanske inte just nu bor hos dig, men som, ja, som är helt det motsatta, för det är en liten hushöna. Ja, eller, kan du berätta lite kortfattat om det? Ja, du menar Chensi? Ja, lilla Chensi. Ja, precis. Chensi är en historia i sig. Det var meningen att hon skulle joina med en flock. Men att av olika anledningar så kunde hon inte komma in i min så kunde hon inte komma in i min flock. Och hon har ju bott delvis för att där hon bor nu så har hon inte fått, det finns ingen utomhusgård än. Så hon har ju bott inne, och att på det sättet att när en höna bor inne, de inprintar ju på sina ägare. Och liksom, och hon sitter och putsar sin ägare och liksom, och gör allting som hon skulle göra mot en annan höna. Nu kommer hon få en kompis, men att det är ett speciellt sätt att se att man kan ha husen, och precis, så det kan vi gå in på lite hur, att du har ju ändå Stina som, hon är inte blind, men hon är ändå ett annat handikapp. Ja, och jag menar Chensi, hon är ju inte heller blind, utan vad har hon för special? Ja, det kan jag. Hon har ju vad som kallas en korsnäbb. Hon har ingen allvarlig korsnäbb, utan det här är ju när näbbarna, ja, precis som det låter, de växer i kors. Liksom att underkäken sticker åt ett annat håll, och det här kan ha lite olika allvarlighetsgrad. Vissa kan få till och med 90 grader liksom, och då måste man stödmata de här individerna. Känns det klarad, och hon klarar fortfarande att äta väldigt bra själv. Det är ju bara det att jag har undervisat hon som, eller han som har känns det att att se till att hon äter och så hela tiden. Korsnäbbar, det är lite speciellt också att man kan ge dem djupa skålar, för att de kommer inte kunna äta ur automater på samma sätt. Och om de har de här 90 graders näbbarna, då finns det något som heter torpedo feeding. Vill du hålla med? Vad är det för någonting då? Ja, då gör man som en liten kaka kan man säga. Och bara stoppar in det i munnen. Man öppnar det här, som man skulle stoppa in en tablett i munnen på fågeln. Och hjälper dem bara få ner maten. Och då fyller man krävan på fågeln. Och så bara, ja, för då får man i princip, man får mata dem. Och framförallt som vi har tagit upp på korsnäbbar, att det är inte bara höns som kan få det här. Gäss och ankor kan också få det här. Jag såg en sån bild häromdagen på en anka, och herregud vad det såg ut då. De har ju så mycket bredare näbb, så jag blev, men gud, korsnäbb, det ser verkligen läskigare ut. Ja, det ser lite läskigare ut, men som sagt, alltså, men principen är samma, att man gör så. Ja, principen är detsamma, det är nog bara det att det inte är lika vanligt att det uppkommer på ankor eller gäss. Men att, som sagt, men hur slipar de ner det då? För jag tänker, när de går och gräver i jord och sånt där, då slipar de ju ändå näbben. Måste man slipa ner själv om man har en höna till exempel då med korsnäbb? Ja, precis. Antagligen så kan man kan ju välja att gå till veterinären och få hjälp med det här om man inte känner sig säker. Men att man, det är bra att lära sig hur man slipar ner de här. Och min veterinär rekommenderade faktiskt att använda en sån här dremmel. Och lära sig, hur ska man förklara dem? Det är som en kloslip bara egentligen, att det är ett verktyg egentligen. Ja. Så att man, men då måste man ju lära sig hur man ska hantera fågeln, och man ska lära sig att hålla still. Men om man inte är bekväm att hantera en sån här, då kan då kan man slipa. Alltså man slipar näbben lite varje dag. Ja. Så det bara, behöver man inte ta göra faktiskt lite. Jag har ju ingen korsnäbb. Men eftersom jag har en, nu tänkte jag säga höna här, en anka som bor inne, så har ju inte hon kunnat slipa ner sin näbb. Och då så är ju den här fliken längst fram som de använder när de togs ur ägget som små, den blir lite lång. Så jag tog en vanlig fotfil och slipade lite på. Bara så att den inte skulle ta i hennes nedre del av näbben då. För det klapprade lite när hon höll på och slog igen käppar.
Och det, när du säger det, så jag har gjort exakt samma på Nessie, på min blinda höna. För eftersom hon inte pickar i marken lika mycket, så får hon också lätt lång näbb. Så jag tog också en vanlig nagelfil och bara slipa. Och det är ju lite sånt här, liksom, för att komma till ämnet på avsnittet, det är sånt här man får göra med, man får hjälpa fåglarna när de har specialbehov. Och liksom hjälpa dem i alldagliga livet sådär. Jag lyfter ju Nessie till mycket saker där hon behöver. Sen på morgonen, det första hon får göra på morgonen, det är att jag sätter ut henne med matskålen, så hon, jag ser att hon går och äter. Och hon vet ju vad det gäller. De lär sig, de snappar ju rutiner så snabbt då. Liksom. Hon sätter ju, hon vet ju att hon ska äta på en gång. De anpassar sig otroligt mycket, och det tycker jag är en viktig, viktig punkt som vi måste ta upp. Det är ju att de glömmer ju, de vet ju inget annat sen till slut. Så de lär sig ju att anpassa sig efter sin förmåga. Min Stina som jag har haft här, hon har ju haft ett x antal månader. Och det är ju också något vi kan ta i ett senare avsnitt då. Men hon har ju varit sjuk, och då behövdes en tidsrehabilitering nu, eftersom hon inte använt sina ben eller nacke. För hon fick ju något som heter Wry Neck. Det tycker jag du kan förklara förresten. Wry Neck, lite så här inom parentes. Ja, Wry Neck, det är ju inte, det är ju en special needs grej under en tidsbegränsning egentligen, för det är ju ingenting de har livet ut. Och Wry Neck kan ha flera olika orsaker, och för den främsta är vitaminbrister. Men som att det är därför jag är så fascinerad av just din Stinas fall, det är ju för att hennes Wry Neck är orsakad av en E. coli-infektion. Och det är liksom, och det är där som är det viktiga, liksom, att se att Wry Neck, många tror ju att det är bara vitaminer, men Wry Neck är egentligen, det är bara ett samlingsnamn. Det är ett symptom, det är inte en sjukdom i sig. Det är ett symptom på någonting annat underliggande. Det är alltså, du kan inte förklara det bättre, men så, det är Wry Neck, och min Stina lider av det, det är därför hon är inne. Men jag var, gud, nu har jag babblat iväg här, så nu glömde jag vad jag skulle ta upp. Men just det, hon vet inget annat, för hon har ju anpassat sig med livet inne. Hon vill inte ens ut i sulkin, eller jag har ju byggt en rullstol till henne. Hon vill ju inte ens vara bland de andra ankorna, för hon har ju inprintat lite på mig, och jag har ju försökt att ta in kompisar till henne, men hon är liksom så här, nej, dra åt skogen, jag vill inte ha något med dig att göra. Och hon blir ju, som du nämnde med just Nessie, att bli väldigt pratglad när de ser eller märker av en. Så hon kan ju liksom resa lite tuppkam då, nu har ju inte hon en tuppkam, men hon reser håret på huvudet och spärrar upp ögonen, och så börjar hon. Så jag kan ju nämna den myskanka, för så där låter ju inte vanlig anka. Så de inte tror att det är en påfågel eller något som sitter här inne. Ja, men precis, för att hoppa, liksom, jag håller ju med dig fullt och hållet. För Nessie upptäckte jag i början speciellt. Och hon liksom, visst att hon kanske var lite deprimerad av att hon inte såg så bra. Men framförallt att i början av hennes diagnos då hade hon ont. Men när hon väl liksom fick ner trycket i ögat sen, då började hon lära, då såg hon ju till att lära sig, och på senaste månaderna här, hon kan hoppa upp på, alltså, sittpinnarna i huset helt utan problem nu, och hon tar sig till ställen och liksom hon aldrig tagit sig förut. Och då är det helt otroligt att se hur snabbt de anpassar sig, att liksom, även fast de förlorar sinne, så har de blivit så jäkla duktiga på att ta sig runt. Och på henne framförallt, när man brukar säga liksom, att då man tappar ett sinne så får man ett nytt sinne. Att hon är extremt duktig på att hålla balansen om man jämför med mina andra fåglar. Gud, ja. Både hon och sen min Agge, de är ju mönsterexempel på att kunna använda alla andra sinnen. Alltså jag tänker ju att, herregud, han känner ju doften långt, långt ifrån när jag kommer med hans favoritmat.
Och det är ju inte Anker mest kända för, deras luktsinne precis. Och hon med sin balans och sen, alltså tänk vad mycket det kan göra med fåglar med special needs. Att vi ger dem den här självförtroendet. Och det ofta är ju det som är starten. Att man måste ge dem självförtroende, ge dem tid att anpassa sig. För det är just beroende på vad det är för special need. Alltså det tar tid. Sånt som är sjukdomsrelaterat, det tar tid. Det går inte över på 3 dagar. Man måste kunna avsätta tiden om man vill att ens fågel ska bli bra då. Då måste man avsätta tiden och inte stressa. Ja, precis. Liksom, man vet ju liksom att jag var inställd där Nessie fick sin diagnos. Att, liksom, mycket hjälpte ju mig att liksom, jag hade ju sett Instagram-konton framförallt. Med att jag vet att det existerar blinda höns som lever fulla liv. Och det hjälpte ju mig mycket liksom, att det var inte en tanke liksom, när hon fick sin diagnos att hon ska få somna in. Eller att jag visste att hon kommer ju ta sig igenom det här. Mm. Och du känner ju din fågel nu vid det här laget. Så du skulle ju veta om hon helt plötsligt inte skulle ha livskrisen. Ja, precis. Och det är ju det där som var väldigt svårt för i början, just att som sagt, hennes diagnos är ju glaukom, och det glaukom gör, det är ju att det ökar ju trycket i ögat, och det gör ju, det är ju en ondhetskänsla i ögat. Jag har fått det beskrivet att det inte gör ont utan att det ger ett mer obehag i ögat. Och det märkte man ju på henne, för när sen när trycket gick ner, det var en helt annan fågel. Mm. Jag tänkte vi ska runda av lite här med just det generella. Sen tycker jag att vi hoppar in direkt på nästa avsnitt helt enkelt efter det här. Så får ni helt enkelt välja om ni vill lyssna på Nessie om höns och blindhet eller Agge ankor med blindhet. Det är ju två helt olika special needs då ändå, även fast båda är blinda. Ja. Men jag tycker ändå att vi har tagit upp väldigt mycket av det generella. Ja, precis. Det är egentligen inte så mycket att säga, för det att special needs, det kan ju vara, alltså det kan ju vara så många, det är ett handikapp, och handikapp är ju ett stort ord egentligen. Du kan ha handikapp på många olika sätt egentligen. Mm. Jag vill inflika det här, alltså ni måste ha hört Nessie hela tiden här. Jag tycker hon ska ha ett eget avsnitt där hon sitter och pratar. Hon har så himla kul. Om det inte vore för att hon har nog ledsnat på henne lite. Det är ju framförallt också att efter att jag inte har gjort henne till hushöna. För när hon börjar låta så här mycket. Det är ju att hon säger till mig att nu är jag klar. Nu vill jag gå ut. Ja, sluta prata nu vill jag ut. Ja. Ja. Vi kör så att vi tackar för den här gången. Så hoppar vi helt enkelt in på de andra avsnitten. Ja, precis. Och vi hoppas att vi följer med till nästa avsnitt. Vi har inte riktigt bestämt vad nästa avsnitt ska bli. Vi är bara lite inne på om vi ska diskutera foder. Nu snackar jag inte om de här specialavsnitten. Nu snackar jag om nästa avsnitt. Ja, det blir en överraskning helt enkelt. Ja. Men nu blir det djupdykning in i våra individer helt enkelt. Ja, precis. Mm. Ah, tack, hej då!